Nu så. Välkomna hit. Titti Gohed heter jag. Jobbar som strateg på Kommunförbundet Skåne och har med mig en kollega. Reglin Ander, arbetar på hälso- och sjukvårdsavdelningen på Region Skåne. Det är jag som har mejlat er om den här inbjudan och påminnelsen. Lite grann praktiskt så har vi toaletter. En trappa upp, lite grann åt det hållet. Vi har två nödutgångar där uppe och sen finns det nödutgång på andra hållet också. Vi kommer ha kaffestund, jag tror, cirka kvart över två. Och vi har en liten dagordning. Ska vi säga också att hela föreläsningen eller informationen filmas för att kunna läggas ut sen på kommunförbundets hemsida. Och då är det viktigt också att alla dialoger vi har här när ni ställer frågor så att vi hinner fram med micken. Så att det spelas in på ett bra sätt. Mm. Vi kommer sen få en presentation utav Anna-Lena och Lena. Och vi kommer spara frågorna till slutet. Vi har en frågestund så att de får lov att göra sin dragning i lugn och ro. Mm. Välkommen till den här dragningen om lagen om samverkan vid utskrivning från sluten hälso- och sjukvård som beräknas starta den 1 januari till den 2 januari 2018. Jag heter Anna-Lena Fällman och är privatmedicinskt ansvarig sjuksköterska i Skurups kommun och har ingått i den här arbetsgruppen. Vi är fler representanter i den här arbetsgruppen så jag tänkte presentera dem och sitta här på första raden. Vi kanske vill ställa oss. Anneli Flink som är medicinskt ansvarig rehabilitering i Kristianstad kommun. Jessica Sone, medicinskt ansvarig sjuksköterska socialpsykiatri i Lunds kommun. Caroline Bengtsson, närsjukvårdsstrateg, Sund. Gunilla Ahlstrand, enhetschef, myndighet, socialtjänsten, Burlövs kommun. Kristina Olsson, närsjukvårdsstrateg, Sund. Och sen har vi Birgitta Landin, tillförordnad divisionschef numera. Mm. Emma Borgstrand. Och står där uppe. Lena och jag har fått förtroende från arbetsgruppen att gå igenom det här arbetet som vi har, som vi nu ska presentera. Vår agenda är på följande sätt. Vi kommer att börja med att presentera mer uppdraget och arbetsgruppen. Därefter kommer vi gå in på det krav som lagen ställer på oss i framtiden och de processsteg som vi har lämnat iväg till systemförvaltargruppen för mina planer. Vi kommer inte gå igenom hur framtidens IT-system är uppbyggd, utan det pågår just nu en byggande av den. Vi kommer gå igenom processstegen och de olika processerna samt skillnaden, om det finns någon skillnad för de som vårdar en tvångsvård. Jag avslutar med kommunens betalningsansvar, vad måste vara uppfyllt innan vi träder in. Och som Titti sa här och Greger, spara era frågor när vi ska gått igenom alltihopa så tar vi svara så gott vi kan. Vi fick ett nytt hälso- och sjukvårdsavtal och i samband med det så tog man en samverkansstruktur här i Skåne. Och förvaltningsgruppen för regelverket, samordnad vårdplanering och SIP finns då under tjänstemannaberedningen. Och förvaltningsgruppen för regelverket är sammansatt av representanter från kommunerna och från Region Skåne. Och sammansättningen är då utifrån vilka områden man tillhör, det vill säga de gamla sjukvårdsdistrikten respektive kommunerna. Och vilken yrkeskompetens man har för att täcka in samtliga lagrum. Förvaltningsgruppen som jag sa är organiserad under tjänstemannaberedningen och den leds av förvaltningsledare både från Kommunförbundet och från Region Skåne. Och från Kommunförbundet så är det Thomas Wester, Titti Gohed och jag.
Louise Robert och Lena Jeppsson kommer från Region Skåne och är förvaltningsledare. Vi fick ju uppdrag av centrala tjänstemannaberedningen under mars månad att tillsätta en arbetsgrupp som skulle då tränga sig in i propositionen, den nya propositionen, och ta fram en processbeskrivning för, som så är det med att skulle ligga till grund för IT-systemet. Vi kom snart underfund med att vi hade väldigt kort om tid, så vi hade inte tid att gå ut och fråga respektive kommun och regionens sjukvårdsdistrikt om de kunde bidra med personer i arbetsgruppen. Utan vi valde då att tillfråga personer i förvaltningsgruppen om de kunde delta i det här arbetet. Och från Region Skåne kom att ingå i arbetsgruppen Lena Jeppsson, som också blev samordnare. Hon representerade slutenvården. Birgitta Landin representerade primärvården och palliativvård i ASIH. Hon fick i slutet av våren ett nytt uppdrag och ersattes då av Sären Jonsdotter för palliativvård och ASIH. Petra Widerkrantz och Emma Borgstrand och Lars Olofsson som representerade primärvården. Caroline Bengtsson representerar psykiatrin och Kristina Olsson representerar slutenvården. Kommunernas representanter, förutom jag då, som fick samordnande funktion och representerar hemsjukvården, så har vi Anneli Flink, representerar rehabilitering, Gunilla Ahlstrand, socialtjänsten, och Jessica Sohne, socialpsykiatrin. Vi som har en asterisk bakanför vårt namn, vi ingår i en referensgrupp som har avställningsmöte med systemförvaltargruppen för mina planer utifrån att säkerställa processbeskrivningen och deras krav för att anpassa IT-stödet. Uppdraget som vi fick från centrala tjänstemannaberedningen var att ta fram en processbeskrivning utifrån lagen om samverkan med utbildning på sluten hälso- och sjukvård. Och den, som ni vet, ersätter ju betalningsansvarslagen. Processbeskrivningen är tänkt att vara ett underlag för systemförvaltargruppen Mina planer vid kravställandet gentemot IT-leverantören som är Evry. Så småningom så var vi klara med detta och i slutet på juni lämnar vi ifrån oss processbeskrivningen för systemförvaltargruppen. Processbeskrivningen skulle även vara ett underlag för kommande rutinbeskrivning, och arbetsgruppen fick ett utökat uppdrag att ta fram en ny rutinbeskrivning. Rutinbeskrivningen som vi har för mina planer i dagsläget är inte kompatibelt med det nya systemet, utan det måste skrivas om helt och hållet, och det arbetet pågår just nu av arbetsgruppen. Lagen lyfter fram och har som ledord samverkan, och att det är fyra parter som måste vara aktiva vid samverkan. Den här lagen fokuserar inte på patientens rättigheter, utan de styrs av andra lagar, exempelvis patientlagen. Vi kommer gå igenom de olika processstegen som vi har arbetsgrupperna kommit fram till när vi tolkade först propositionen och sen lagen. Och det här är då en bild på ett förslag på en process som vi har tagit fram. Och vi kommer att fylla den här med ett innehåll under uppdragningen här. Hör ni mig nu? Ja. Lena Jeppsson är då jag, den sista figuren som ska i den här arbetsgruppen. Och nu ska jag fortsätta att prata lite om den gemensamma målbilden och syftet med den här lagstiftningen. Och det är det här, att vi ska åstadkomma en god vård där ledtiderna mellan våra sjukhus och vård och omsorgen i det egna hemmet och i det särskilda boendet ska hålla så kort som möjligt. Och att man ska undvika sjukhusvistelsen på våra sjukhus så långt som möjligt som det kan undgås. Ett syfte med lagen är också att vi ska främja då en god vård. Vi ska ha en socialtjänst som har god kvalitet, och att utskrivningen från slutna vården ska då se till så att det blir
insatserna av socialtjänsten och kommunalt finansiella hälso- och sjukvården ska tillgodoses. Särskilt till trycker lagen på att vi ska främja att patienterna som är i behov av insatser skrivs ut från den slutna vården när de är bedömda av en läkare att vara utskrivningsklara. Vi ska tillsammans samverka vid en planering av insatser för den enskilde som då kommer att behöva vård och omsorg från andra aktörer. Vi ska tillsammans också planera de här insatserna, hur de ska utföras för den enskilde. Och sen är det då den här delen kring betalningsansvaret som också den här nya lagstiftningen reglerar. I denna lagstiftningen som vi har nu så finns det vissa restriktioner för vilka patientgrupper som ingår, men i den kommande som träder kraft den 1 januari så innefattas alla patientgrupperna som har psykiatrisk eller somatisk slutenvård, oavsett ålder. Man pratar också med den nya lagen om 3 dagar, oavsett om det är veckodagar eller helgdagar. Och sen är det särskilda övergångsbestämmelser när det gäller psykiatri. Ja. Då kommer vi till den här delen där vi pratar om våra delprocesser i hela denna utskrivningsprocessen. Vi har identifierat ett x antal sådana. De här kommer inte att komma den ena efter den andra, utan de kommer att vara lite parallellt med varandra. Som vi kommer att förstå lite längre fram. Men det första steget är ett inskrivningsmeddelande. Så det börjar när patienten blir inskriven i den slutna vården. Då är det tänkt att den behandlande läkaren ska göra en bedömning kring om den här patienten som skrivs in kan komma att behöva ha insatser ifrån en kommunalt finansierad hälso- och sjukvården eller en landstingsfinansierad öppna vården eller socialtjänsten. Om så är fallet så ska man då skicka ett inskrivningsmeddelande till de berörda enheterna som så sedan kan tillgodose dessa behoven. Det här innebär ju då för den slutna vården att när patient skrivs in så ska den behandlande läkaren redan där se patienten, ta ställning till om det här kan behövas och inom 24 timmar skicka ett inskrivningsmeddelande till berörda parter. Kan man inte göra det här inom de första 24 timmarna så ska man göra det efter behovet uppdagats. Det här inskrivningsmeddelandet ska då innehålla namn och personnummer och folkbokföringsadress. Det är inget konstigt, det är precis som det är idag. Men skillnaden är nu med den kommande lagstiftningen att man också ska ha en beräknad tidpunkt för utskrivning. Och för de här delarna behövs inget samtycke. Om den beräknade tidpunkten för utskrivning förändras så ska vi då avisera det till berörda enheter samt meddela om orsaken till varför. Den här delen kräver samtycke och det är inskrivningsorsak. Så är det också idag, i dagens inskrivningsmeddelande. Här kommer den här bilden igen som Anna-Lena var inne på och visade. Och där kommer inskrivningsmeddelandet i den här processen. När man i kommunen eller i den landstingsfinansierade öppna vården har tagit emot ett inskrivningsmeddelande eller alla inblandade parter kring patienten, så ska man omedelbart påbörja planeringen, den egna planeringen, för att patienten tryggt och säkert ska kunna skrivas ut från slutna vården eller från sjukhuset. Och här har vi då funderat på hur gör man på ett enkelt sätt för att det här ska dra igång. Hur utbyter man information med varandra? Och här hade vi tänkt vad vi kallar för kartläggning. Kartläggning ser vi som ett viktigt steg där man delar information mellan varandra eller delger information mellan varandra. Till viss del så motsvarar det här dagens kallelse. Jag kommer gå igenom lite mer hur och hur det ser ut. Det här är ju inget självändamål att patienten ska skrivas ut så snabbt som möjligt från den slutna vården. Utan det gäller ju att trygga hemgången så att det är trygg och säker.
för både patienten och eventuella närstående och de som tar emot patienten och ska vårda den efteråt. I samband med kartläggningen så ska man också ta ställning till om SIP:en ska göras. Ska den göras i hemmet eller ska den göras i slutenvårdstiden? Och valet är ju utifrån vad som är mest patientsäkert. Vi har tänkt lite grann så här på att samtliga berörda vårdgivare ska lämna information av vikt för det här vårdtillfället i kartläggning. Och som ni förstår så är det ju en del av IT-systemet. Och de delar som vi har identifierat är bakgrund och då tänker vi oss att det är kommunen och den landstingsfinansierade öppna vården som lämnar aktuell information och beskriver nuvarande insatser för patienten inklusive rehabilitering och vilka hjälpmedel patienten hade i samband med inskrivningen i slutenvården. Det aktuella tillståndet är slutenvården som ger relevant information om det här sjukdomstillståndet här och nu. Vidtagna, nuvarande och planerade åtgärder och insatser. Och om patienten behöver rehabilitering eller hjälpmedel efter utskrivningen. Ställningstagande inför utskrivning när det gäller huvudmännens åtagande. Då ska varje huvudman beskriva vad ska vi ge den här patienten och hur ska vi ge det på vilket sätt. Medicinsk ansvarsfördelning, här är det viktigt att man anger den tar över det medicinska ansvaret för patienten när patienten skrivs ut från slutenvården. Och för vad tar man, om det är ett delat ansvarsövertagande eller ansvar när man skrivs ut så ska det framgå vem ansvarar för vad. Vi har valt att använda oss av ICF:s sökord vid kartläggningen. ICF är något som Världshälsoorganisationen har tagit fram och det står ju för då internationell klassifikation av funktionstillstånd, funktionshinder och hälsa. Och Socialstyrelsen rekommenderar att man använder den vid dokumentation. Vi vet också att en del kommuner använder sig av ICF:en. Vi vet också att kanske i slutenvården är ett ganska okänt begrepp. Så här kommer vi ha då förklarande texter på de här sökorden så att man vet vad man ska dokumentera när man ska skriva under respektive rubrik. När inskrivningsmeddelandet publiceras så tänds fast vårdkontakt. Och där är det verksamhetschefen i den landstingsfinansierade öppna vården som ska utse den fasta vårdkontakten för den här patienten. Det kan vara flera fasta vårdkontakter. Patienten kan ha många kontaktytor inom vården. Och då är det den ansvarig för att hitta en som är kallelseansvarig för sitt ligger på primärvårdens, den listade vårdcentralens fasta vårdkontakt för att utse kallelseansvarig för SIP. Som ni vet så är det fast vårdkontakt inte reglerat i yrkeskategori utan det kan vara vem som på en vårdcentral eller en öppen vårdcentral är. När man har utsett fast vårdkontakt så ska det framgå namn och direkttelefon till den här personen. Och det ska framgå innan patienten lämnar slutenvården. Okej, då har vi underrättelse om att patienten är utskrivningsklar. Det är det som vi idag har som redan heter utskrivningsklar och där är ingen större förändring. Utan det är så här att när den behandlande läkaren i den slutna vården har bedömt att patienten är utskrivningsklar så ska man avisera det till de berörda enheterna. Om inte sekretess eller tystnadsplikt föreligger eller hindrar detta. I det här meddelandet så anger vi en datum för utskrivningsklar och förändras det här datumet så ska vi ändra det också. Sen är den sista delen utskrivningsfliken eller utskrivningsdelen. Det är det faktiska datumet för när faktiskt patienten lämnar den slutna vården. Så är det också idag men det kommer att vara oförändrat i den kommande.
Och där kom de två från den här bilden. Ja, Anna-Lena pratade om den här kartläggningsdelen där vi, när patienten befinner sig på sjukhuset, där vi delger information så att vi kan börja göra den egna planeringen för att sedan så småningom göra den samordnade planeringen för patienten. När patienten väl skrivs ut så behöver vi också överföra information så att de nästa vårdgivare kan påbörja och fortlöpa med de insatserna som är bestämda ska göras. Mycket handlar också om att det här med sekretess och tystnadsplikt, att vi får inte lov att göra det om det finns hinder för detta. Den ska överföras senare samma dag. Det är precis som det är idag i den lagstiftningen vi har med den författningen. Så det kommer inte vara någon skillnad, och det här blir ju viktigt när den nya lagstiftningen går igång, att den här informationen överförs när patienten faktiskt lämnar den slutna vården. Det finns en ny bestämmelse i patientlagen som också tar upp lite kring informationen som faktiskt patienten ska ha. Och det är en sammanfattning av vilken vård patienten fått i den slutna vården, vem som är den fasta vårdkontakten i den öppna vården, befintlig planering för vår fortsatt vård och omsorg och när en SIP ska ske. Det kan vara ganska många dokument eller handlingar som ska överföras till nästa vårdgivare. Vissa är ju, kan vi säga, ett obligat som ska medfölja patienten, och andra ska ju medfölja om de är aktuella. Vi har gjort en lista här på ganska så många olika saker. Tvärprofessionell epikris, utskrivningsinformation med läkemedelslista. Om man har dosdispenserade läkemedel så ska de förändringarna genomföras i Pascal. Finns det riskbedömningar av tillhörande vårdplan ska de också medföras nästa vårdgivare. Samma som egenvårdsbedömningen och dokumentationen kring det. Nya läkemedel och förbrukningsmaterial som behöver kanske också medskickas patienten så att vården kan bli patientsäker. Ordination och instruktion för särskilda hjälpmedel om det finns. Och även förvaltningsrättens beslutande särskilda villkor när det gäller den öppen psykiatriska tvångsvården och öppen psykiatrisk vård. Sen kan det också finnas andra dokument. Så det här kan vara ganska mycket. Ja, kallelsen till en samordnade individuell planering. Det ska vi ju göra om patienten behöver insatser, det var vi inne på inledningsvis. Den ska skickas senast 3 dagar efter att man har aviserat om utskrivningsklar från den slutna vården. Om patienten inte vill att en plan ska upprättas, då ska man heller inte skicka en kallelse. Men allting bygger ju faktiskt på patientens samtycke och delaktighet. Sen kommer vi till det samordnade individuella planeringen av insatserna. Bygger på samtycket. Den får bara upprättas om det finns ett sådant. Planen ska påbörjas utan dröjsmål. Och den ska göras om vi behöver göra de här samordnade insatserna från landstinget och kommunen tillsammans med patienten. Man trycker på att om det handlar om kommunala hälso- och sjukvårdsinsatser ska man även ha med den landstingsfinansierade öppna vården i den här planeringen. Om man tillsammans ska upprätta en samordnad individuell plan. Bör det hända lite i den här kedjan? Lämna över till Anna-Lena igen. Som ni såg så har vi ju fyllt hela det här boken med olika processer. När vi började jobba med att tolka proppen och sedermera lagen så kunde vi identifiera att det fanns 4 olika, vad vi kallade för huvudprocesser, utifrån patientens komplexitet och behov av vård och insatser. Vi valde att förenkla oss för oss själva och ge dem färgnamn, färgprocesser. Se det här som ett förslag, det är inte skrivet i sten, men vi tog den här färgprocessen för att vi skulle enklare kunna hålla isär de här patienterna. Vi lämnar här lite exempel på de målgrupper som kan vara. En grön process är ju en enkel
situationstecken patient med inte så stor komplexitet och inte så stort vård och insatsbehov efter utskrivningen. Till exempel en känd patient i kommunen som vid hemgång har behov av samma eller likartade insatser efter utskrivningen. Eller en patient som inte är känd men har behov av mindre nytillkommande insatser från socialtjänsten eller enklare medicinska åtgärder som inte behöver startas upp samma dag som patienten skrivs ut. Eller en som inte är känd, som har mindre behov, som är nya, som behöver startas upp när patienten skrivs hem från slutenvården. Här känner ni igen, vi kallar det en grön process. Här finns alla komponenter. Denna process ska man ta ställning till om man ska genomföra en SIP och om det är så, eller om man kan avstå. Ska man genomföra SIPen så väljer man att göra den i hemmet när patienten har skrivit ut. Då ska den fasta vårdkontakten kalla inom 3 dagar efter utskrivningen klar. Gul process. Logiskt så är det ju patient som har lite mer behov av lite större komplexitet, mer behov av insatser och vård efter utskrivningen. Här tänker vi oss som exempel på patientgrupper. En som är känd men som har utökade insatser som behöver startas upp samma dag som utskrivningen. Eller en som inte är känd men har behov av insatser som behöver startas upp innan nu, samma dag som utskrivningen. Och då pratar vi inte om mindre insatser som vi gjorde i grön process. För den här patienten ska man då ta ställning till, ska SIPen göras på sjukhus? För det krävs så ur patientsäkerhetsskäl. Eller ska SIPen göras i hemmet? Om SIP ska göras på sjukhus så ska kallelsen ske under vårdtiden. Och det är den fasta vårdkontakten som ska göra kallelsen, ska skicka kallelsen. Lagen styr ju att det är fast vårdkontakt för att betalningsansvaret ska kunna träda i kraft för kommunen om vi inte tar hem patienten enligt gängse regler. En röd process, en mer komplex patient med ganska så mycket behov av vård och insatser efter utskrivningen. Som exempel så har vi nämner vi en patient som är känd i kommunen men har behov av omfattande nytillkomna insatser vid utskrivningen. Eller en som inte är känd av kommunen men är i behov av omfattande insatser vid utskrivningen. Det är kanske så att personalen behöver utbildning innan patienten skrivs ut därför att det är någon, man ska göra insatser som man aldrig har gjort tidigare. Eller att patienten har behov av omfattande rehabiliterings- eller hjälpmedelsinsatser vid utskrivningen. Den här SIPen sker på sjukhuset. Helt enligt för att det är patientsäkerhetsskäl. Det är den fasta vårdkontakten som kallar och kanske till och med att det är en snabb uppföljning av SIPen när patienten har kommit hem och varit hemma ett tag för att se om insatserna är tillfylles. Och det handlar ju om en uppföljning, inte en ny SIP. Finns det då några skillnader med om man vårdas enligt tvångsvård, enligt LPT eller LV? Om en patient behöver insatser i samband med att de ska lämna den slutna och vårdas enligt LPT eller LV så är det planering enligt bestämmelsen en samordnad vårdplan som gäller. Då är det chefsöverläkaren som ansvarar för att göra bedömningen att kallelse ska upprättas till skillnad från behandlande läkare. Och kallelsen ska gå iväg före utskrivningsklar, det motsvarar alltså den röda processen. Vårdplanen upprättas av chefsöverläkaren och den gör det i samarbete med kommunen eller med den del av landstinget som ska ansvara för insatserna efter utskrivningen. Och vårdplanen räknas som upprättad när individuella parter har justerat vårdplanen.
Vad som ska finnas i den upprättade vårdplanen finns reglerat sedan tidigare. Dels det bedömda behovet av insatser både från landstingens hälso- och sjukvård, kommunens socialtjänst eller hälso- och sjukvård. Beslutet om insatser och vilken enhet som ska ansvara för insatserna. Och finns det åtgärder som ska vidtas av andra än landstinget och kommunen. Utskrivningsklar är när en underrättelse om beslut om tvångsvård har delgetts. Och chefsöverläkaren är den som ska underrätta berörda enheter. Om. Vi kallar det för blå process. Och det är då patienter som vårdas under öppen psykiatrisk tvångsvård eller öppen rättspsykiatrisk vård efter utskrivningen. Här är det då en samordning, till skillnad från de andra processerna som har haft en SIP, här är det en samordnad vårdplan på sjukhuset som genomförs och man gör eventuellt en uppföljning av den när patienten senare i processen. Okej, då kommer vi in på de här delarna som handlar om förutsättningarna för kommunens betalningsansvar. Omfattar patienterna som är folkbokförda i en kommun eller i kommunen. Den kommunen som beslutar att placera en patient enligt det som står där uppe är också betalningsansvariga för den patienten. Att den slutna vården har underrättat kommunen och andra om att patienten har skrivits in via ett inskrivningsmeddelande. Att man har underrättat om utskrivningsklar. Om det kommer till det att vi ska ha en samordnad individuell planering så ska det också vara att det är den fasta vårdkontakten som har kallat till den här planeringen. Det är också en förutsättning. Att den här kallelsen skickas senast 3 dagar efter att den slutna vården har meddelat om att patienten är utskrivningsklar. Idag har vi klockan 12 som ett klockslag i vår befintliga process. Och i den kommande står det också här och så här att om underrättelse om utskrivningsklar lämnas efter klockan 12 så blir man inte betalningsansvarig förrän efter 4 dagar. Det blir inget betalningsansvar om patienten inte kan skrivas ut om insatserna från den landstingsfinansierade vården finns tillgängliga eller om insatserna inte är klarlagda till att vara tillgängliga. Då blir det heller inget betalningsansvar. Sen finns det då skillnader gällande det här för öppen psykiatrisk tvångsvård eller öppen rättspsykiatrisk vård. Och det är att de patienterna som skrivs ut i dessa ska då ha en upprättad samordnad vårdplan enligt LPT 7a. Ja, det var denna kommande lagstiftningen på 45 minuter, men inte ens det. Det gick lite snabbare än vad jag trodde. Ja, vi har inget. Vi har fler bilder. Jag kan komplettera med det jag skulle sagt innan att tanken var ju att i somras runt midsommar skickat ut det här som en slags remiss till er alla i tjänstemannaberedningarna. Jag tror ni hade fått någon information om det. Sen visade det sig i avstämning med IT och med, som i sin tur stämde av med leverantören kring mina planer att det var inte möjligt. De var tvungna att ha materialet den 30/6. Och det hade ju bara blivit en slags skenprocess att skicka ut det till er för att då spikades underlaget i relation till IT och till leverantören. Så det arbetet som arbetsgruppen har gjort här lämnades då. Och då fanns det ingen möjlighet egentligen att påverka det med. För tiden var redan kort tydligen för IT och leverantören. Så
jobbar för högtryck nu för att få detta att funka till årsrapporten. Så det är en förklaring till varför ni inte har fått ut detta innan. Vi har tagit med lite punkter för man är ju nyfiken, vad händer nu då? Och bland annat så finns det angivet i lagen också att om en överenskommelse. Och den tänkte vi lämna över till Carina Lindqvist på Kommunförbundet Skåne och Inga Bergman på Region Skåne. Behöver vi sådana här? Ingrid Bergman heter jag, jobbar i Skåne. Och Carina Lindqvist, jag är då på Kommunförbundet Skåne. Mm. Och då är det ju precis som Titti säger att lagen föreskriver ju att i varje landsting med då kommunerna där ska man göra en överenskommelse och den ska vara skriftlig. Och där befinner vi oss nu att vi kommer att börja på att skriva en överenskommelse. Den kommer att ta sin utgångspunkt i lagen, kommer inte att bli speciellt lång. Vad vi kan bedöma och sen kommer den att hänvisa till processerna och de rutiner som kommer. I lagen så finns det två delar som är dispositiva, det vill säga man kan överenskomma mellan landsting och kommun om något annat om man inte väljer det som lagen förespeglar. Och det är på antalet dagar, de tre dagarna, och det är på ersättningsnivå per dygn. Och där kan vi väl säga, där vet vi inte vad som händer, därför att den frågan är nu på politisk nivå mellan Region Skåne och kommuner och kommunförbundet. Och den hanteras ju då i den här gemensamma centrala samverkansorganet, ni vet, som finns mellan då politiker i kommunen och Region Skåne. Så att vi kommer ju återkomma så fort vi vet mer om hur de tar ställning till det. Men ja. Ja, den här överenskommelsen kommer då att vara helt paritet med det som ni har hört här. Så det kommer inga nyheter, utan den kommer att vara ett kort sammandrag från lagen. Och sen hänvisa till processer och kommande rutinbeskrivningar. Om möjligt då, beroende på vad politikerna tar ställning till. Det är ju det som då ska införas. Mm. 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 Ni berättade också om en rutinbeskrivning och den håller ni på arbetsgruppen att jobba med nu. Och den kommer ju sen, det är ju ett förslag på rutinbeskrivning och den kommer komma upp till tjänstemannaberedningen och runt den 20 oktober så kommer man då titta på detta så att det är inte färdigt det arbetet. Utbildning? Ja, med tanke då på det jag sa med IT-leverantören så har de då jobbat med detta för att få in detta i mina planer. Och det ska vara redo för att utbilda sig i vecka 46. Så tanken är att från och med vecka 46 så kommer det att skickas ut eller kommer att börja utbilda. Så att givetvis skickar vi ut information innan. Så detta är ju första information. Jag vet inte om vi skrev. Jag skrev nu det lite tydligare i påminnelsen att detta var för tjänstemannaberedning. Så tanken är ju inte att ni ska fånga allt här idag. Ni får givetvis bilderna med det. Ni har ju massor med medarbetare ute som ska klara detta i den praktiska vardagen. Och tanken är att från och med vecka 45 så är det utbildning för utbildare. Och sen ska de kunna föra detta vidare fram till årsskiftet. Och det är ju de som är utbildare, det är superanvändare om man kallar det det. Alltså de som redan finns i verksamheterna. Så det kan ju vara bra att gå hem och se hur ser det ut. Vem är det vi har hos oss? I utbildningen så kommer det att ingå då, det är ju anpassningar till regelverket, det som är nytt i processen. Det kommer också vara ju anpassningarna av IT-stödet, vad är det som kommer att bli nytt i IT-stödet. Vi vill också lägga in det här med kvalitetsdelarna i SIP:en, eftersom SIP:en är ju det centrala i allt detta. Så därför kommer vi lägga in en del kring just kvaliteten i SIP:en. Information. Mm. Det kommer att emanera en hel del beskrivningar. Detta kommer att läggas upp på film. Det kommer att finnas utbildningsmaterial och annat. Och det kommer att läggas upp på vårdgivare i Skåne och även på Kommunförbundets hemsida. Så där kan man hitta det då efterhand. Mm. Så
Det kommer att fyllas på efterhand. Precis. Ska vi ta frågorna nu? Ja. Det går lite fortare. Jag kan säga att kaffet är färdigt. För att det... Ja, men vi är väl säkert sugna att ställa några frågor. Båda blygar, inga frågor. Vi kan svara på allt. Så, nu ska vi se här. Ja. Carina Nordqvist Falk heter jag och sitter och tjänstemannaberedningen på uppdrag av branschrådet. Deras ordförande Anna är till vardags vd och verksamhetschef på Norrbacken. Tack för bra dragning. Det är svårt att hänga med, svårt att förklara. Det är många processer. Men två saker, lite kopplat till Sippen IT som ni pratade minst om. Innehållsmässigt, innebär detta att man egentligen flyttar fokus på från patientens förväntningar, behov och egna beskrivningar till att vi beskriver åt dem när kartläggning, hur hon har det innan, det är den fasta vårdkontakten ska göra. Men jag menar, det är ett mer strikt vårdgivarperspektiv på SIPet, eller är det kvar andra delar av det som var tyngdpunkten innan, patientens egen beskrivning och förväntningar och behov. Det är ena frågan. Den andra som bär in mot SIPet också är superanvändare som begrepp. Vem motsvarar det? Finns det ens i den privata primärvården eller är det bara inom den offentliga? Jag känner inte igen begreppet själv superanvändare inom privatvård. Jag är väl förtrogen från sjukvården. Då ska vi se. Då börjar vi med fråga ett. Själva innehållet i SIPen är det ju ingen förändring som det ser ut just nu, utan där är det ju patientens delaktighet. Patienten är självklart delaktig i hela processen och med kartläggningen. För det är utifrån patienten det här handlar om. Så varje vårdgivare måste ju utgå från patientens behov och önskemål, vad det nu handlar om. Har ni något att tillägga det? Instämmer. Bra. När det gäller begreppet superanvändaren så är det ju någonting som har funnits sedan tidigare. Hur det är organiserat ute i alla verksamheter kan inte jag svara på. Utan det är ju någonting som har funnits sedan tidigare, SVPL kanske inte då i branschrådet, det vet inte jag. Men det finns i alla fall inom kommunen så finns det kontaktpersoner, superanvändare, vad man nu vill kalla det. Och det finns även inom Region Skåne. Ja. Så det är väl någonting man får backa tillbaka och se hur har vi det hos oss. Det finns kanske bara en kontaktperson. Den personen som går utbildningen förväntas ju sedan arrangera utbildningar på hemmaplan. Det kommer kanske inte den personen kunna klara själv. Men den måste ju gå hem så att man kan titta, planera, organisera detta. Hur ska det här gå till? Men vi kommer få se utbildaren med kunskap, med material. Det viktiga här, jag vet inte om det är det du är ute efter Carina, det är ju att inbjudan skickar rätt. Och det kommer vi se till att det är klart att vi skickar den till ledningsnivån, ja, till chefen, ja, också. Och framförallt kanske, för att det måste ju se, det vi är rädda för om man skickar till cheferna, det är ju lite grann som med den inbjudan, att den inte sen träffar rätt längre ner. Det är inget fel på chefer, det är inte det jag säger. Men det är svårt i större organisationer, så att vi kommer nog att skicka den både och. Ja. Men vi kommer även att skicka den till chefsledet, givetvis. Anna Benemark, primärvården på SUS. Jag har en fundering på det här IT-systemet med era planer. Nu har detta gjort, jag förstår att ni har riggat så att det var en snabb process, men när det går snabbt så finns ju risk att man inte får med alla aspekter. Har ni tänkt in något agilt kopplat till den väl sjösätter lagen och jobbar efter dem, att man också anpassar mina planer, så IT-systemet, så att man får, när vi då ska jobba i det här systemet, för kan återkoppla. Finns det någon systemförvaltning för IT-systemet som kan påverka utformning och innehåll? Ska jag lämna frågan till dig, Gregor? Nej. Nu är du där också. Det är egentligen vad Louise som svarar på det, systemförvaltning. Det är klart att det finns en dialog hela tiden. Jag vet inte mer om man kan säga kring det. Det finns ju en systemförvaltningsgrupp som också har kommunikation med förvaltningsgruppen. Så att det finns ju sedan tidigare. Vi kan väl också säga att
vi har ju, i vår processbeskrivning finns det fler saker än vad vi får igenom i den här första 1.0-versionen. En del saker ligger ju på önskemålslistan och kommer i framtiden. Och mycket beror ju på att det är en extremt kort tid för dem att rigga ett nytt system. Eftersom regeringen, riksdagen tog beslutet i juni månad som ska verkställas ett halvår senare. Det finns mer saker som ska komma i nästa version eller kommande versioner. Fråga här. Åsa Jensen heter jag, jobbar i Malmö stad. Jag är mycket fokus på IT-system. Det är ju så att det är väldigt tajt tidplan och det är vi alla liksom väl informerade om. Och då undrar jag tagare det, så undrar jag lite grann det här med att det faktiskt, jag vet att jag ställde frågan internt i Malmö för ett tag sedan. Så kommer det vara någon form av pilot i detta? Du menar att jag är ute till någon kommun att testa av det här systemet innan man kör igång? Det har ju varit ganska mycket problem överhuvudtaget med mina planer. Och jag tänker på Malmö då som har kanske någonstans runt 150-200 varje vecka som ska hanteras. Så jag tänker att det går liksom inte att bugga i systemet när vi kör igång. Det är det ena jag tänker på liksom. Hur ska vi säkra upp det här utifrån ett patientsäkerhetsperspektiv men också liksom möjliggöra för våra medarbetare att klara av det här uppdraget? Sen tänker jag på det här med tidplanen också. Är det tanken att vecka 46 tänker planeras då för utbildning för de här, oavsett om de kallar superanvändare eller kontakt, vad det nu är. Men jag tänker, kommer det att ske då liksom vecka 46 och vecka 47? För de måste ju planera sen för att de sen i sin tur ska kunna utbilda vidare, tänker jag. Det är ju jättemycket medarbetare på hemmaplan som i så fall också sen måste få en utbildning i detta. För att jag tänker, är det liksom 1 januari du pratar om eller hur tänker man kring det? Ja, lite olika frågor. Innan vi tittar på själva IT-systemet så är ju innehållet i den här lagen, den kräver att vi har ett nytt arbetssätt, ett nytt förhållningssätt, och det ligger på alla vårdgivare. Och det här är klart det är ingenting som kommer att vara färdigt 1 januari och inte 2 januari heller, utan det är ju ett sätt att lära. Så det blir ju också en läroprocess för oss alla att hitta samverkan mellan alla vårdgivare så att patienten får den här säkra utskrivningen. När det gäller IT-systemet så lämnar jag den frågan. IT-systemet. Hur skäms ju här, men det är så att det finns ju en systemförvaltningsgrupp som jobbar med det här, och det finns ju rutiner för hur man testar system, och de kommer ju säkert skärpas upp ytterligare den här gången. Det är lite mer koll nu, så att jag tror att det blir bra. Men ingen av oss här jobbar ju med den biten, så att jag kan inte i detalj gå in på hur det här kommer att gå till. Fråga här uppe. Björn Klemmensson och representerar Ängelholms kommun. En fråga kring det här med ledtiderna och SIPU. Om jag förstår rätt så ett grepp för att minska ledtiderna är att ha verkligen ta ställning till om SIP kan göras i hemmet istället. Men eftersom vi kallar det SIP, då måste det finnas en förväntan om att när det väl görs på sjukhus så finns det också en representation från den fasta vårdkontakten och primärvården. Det är ju det som är essensen i den här lagen, och inte bara primärvården utan det är ju alla tre vårdgivare som ska se till att patienten får en trygg och säker hemgång. Och kartläggningen här är ju jätteviktig för att det ska bli en bra SIP. Förberedelsetiden. Titti, det är ju inte alltid primärvården som är den fasta vårdkontakten. Ibland kan det ju vara öppen psykiatrisk vårdmottagning eller annan öppen mottagning som kan vara den fasta vårdkontakten. Och svaret är ja, att vi förväntar ju att de ska vara delaktiga i planeringen i SIPen. Jag frågar här uppe, Carina, sen är det bra. Lars Staben av koncernkontoret Region Skåne. Jag har två frågor på processen. Tidigare hade man ju en process där man hade möjlighet att inleda vårdplanering
innan patienten lades in på sjukhus, till exempel en patient som ska genomgå ett förutsägbart planerat operativt ingrepp. Har man kvar den möjligheten? Det är fråga ett. Fråga två är, jag kan tänka mig att det kan bli en del diskuterande mellan slutenvården och mottagande parter om SIP:en ska göras på sjukhus eller den ska göras i hem. Och då föreställer jag mig i de bästa världar att vi löser det genom en civiliserad dialog. Men säger lagen någonting om att någon har tolkningsföreträde eller något sånt där, eller är det dialog som gäller? Det sista kan jag bara säga att det är ju dialogen och samverkan. Att vi tillsammans i den här kartläggningen ska se vad är bäst för den här patienten utifrån dens behov och med delaktighet. Vårt förslag är ju att slutenvårdsläkaren föreslår och den fasta vårdkontakten accepterar eller dementerar förslaget form för SIP. Det är det svar på din fråga, Lars? Ja. Sen var det med planerad inläggning. Det var den första frågan. Mm. Motsvarande elektiv vård. Och där kan vi säga den gröna processen, så den som vi kallar för grön process, är ju den som är närmast den elektiva vården. Utom det att patienten inte blir inlagd, man kan inleda planeringen innan patienten blir inlagd. Det kan vi göra idag. Och det kan vi väl fortsätta med? Det kan man fortsätta med, absolut. Och SIP kan ju finnas även utanför den här processen, ska finnas utanför den här processen för vissa patientgrupper. Och det kan ju vara ett bra sätt att påbörja processen när det gäller elektiva patienter. Men annan typ av planering är ju absolut också att föredra. Det var en kommentar. Inte i IT-stöd. Absolut, det är rätt Thomas. Processen startar ju vid inskrivningen i IT-stödet. Så IT-stödet har ju men det har du ju inte idag heller möjlighet att göra elektiv planering före man är inskriven. Men, Ja, då Thomas Esler. Jag undrar, vad kan du förstå? En fråga kring den frågan som kom tidigare. Beslut om SIP, om det skulle ske i hem eller på sjukhus, det sa ni skulle ske via läkare och fast vårdkontakt. Då är inte kommunen med i den bilden. Och vi har ju utskrivningar som inte alls berör egentligen hälso- och sjukvårdssidan utan bara berör SOL. Och även om det berör hälso- och sjukvårdssidan så behöver ändå kommunen finnas med någonstans i den planeringen. Alltså, som vi inledde och sa så handlar det mycket om samverkan. Och är det bara solinsatser, om jag uttrycker mig som så, utan att lägga värderingar i det, så behöver man inte genomföra en SIP, eftersom du har ju den landstingsfinansierade öppna vården, kanske inga insatser med patienten i samverkan med kommunen. Men när det är hälso- och sjukvårdsinsatser så pratar ni bara om slutenvården och den fasta vårdkontakten, inte alls om kommunen. Alltså det är själva kallelsen till SIP som nu är flyttad till den landstingsfinansierade öppenvården och till den fasta vårdkontakten. Det är ju kallelsen när det väl är beslutat att en SIP ska göras. Det här med beslutet om SIP:en ska göras, det måste ske i samverkan mellan alla vårdgivare och den enskilda patienten såklart. Så det är själva kallelsen som ligger på den fasta vårdkontakten i den landstingsfinansierade öppenvården. Det blir inte riktigt tydligt ändå. Ser jag på dig. Det är inte kallelsen som jag är intresserad av. Nej. Utan det är om den ska ske i hemmet eller på sjukhuset. Och det är beslutet om var det ska ske. När sker det och av vem sker det? Det måste ske i kartläggningen när man kommer fram till vilket behov den här patienten har. Så det är ju vårdgivarna tillsammans utifrån patientsäkerheten för att det ska bli säkert och tryggt för den här patienten att gå hem.
som det avgörs om den ska ligga. Och ni har gett lite olika förslag på de här olika processerna. Lite bättre kanske. Kan det vara så att det är bara frågor på vänstersidan till det är väldigt märkligt? Eller kan det vara så att folk är kaffesidan? Ja. Ja. Men ska vi ta kaffe och så kan ni ju få mingla och prata. Och har vi fler frågor när ni kommer in så tar vi dem då. Ja, den förra dragningen tog ju 30 minuter. Ska vi ta en timme nu då på sammanfattningen? Ja, vi ska försöka göra vårt bästa att göra en liten kort sammanfattning vad faktiskt den här nya lagstiftningen kommer att innebära för oss alla som ska jobba med de här delarna. Och inte minst då för våra medarbetare som är där ute. Korta vårdtider. Nu sammanfattar jag det väldigt kort. En kort vårdtid när patienten är utskrivningsklar så är tanken att patienten ska skrivas ut så snart som möjligt där. Det innebär att vi får flytta dagens vårdplanering som vi har på sjukhusen hemma i hemmet i form av en SIP. För vissa patienter, andra patienter blir på sjukhus. Precis, det var det som var min fortsättning. Yes. Dock inte för alla, utan vissa kan göras även på sjukhuset. Det är vi inte riktigt vana med idag. Vissa tar hem patienterna på det sättet alla redan, men om vi tittar generellt över både Skåne och landet så gör vi mycket vårdplaningar på sjukhuset. Och vad innebär det här då? Ja, det är andra nya delar. Själva inskrivningsmeddelandet är ju inte nytt. Det är samma, förutom att där måste jag lite mer på tå i den slutna vården att se att kan den här patienten då behöva ha insatser, kan komma att behöva ha insats, och då ska man snabbt göra detta inom 24 timmar och också faktiskt ha planerat utskrivningsdatum. Det är en förändring. Eftersom vi då inte skickar någon kallelse som vi gör idag med vad vi har för behov och så vidare, så måste vi göra en kartläggning eftersom planeringen ska ske där hemma i hemmet. Kartläggningen kommer få jättestor betydelse. Om vi säger så, i dagsläget så är kallelsen både si och så ibland när det gäller information. Men här krävs det verkligen att alla tre parter gör sitt jobb och bidrar med de kunskaper man har för att det ska bli så patientsäkert som möjligt i själva utskrivningsprocessen. Och i kartläggningen så kommer det, föreslår vi att vi också ska kunna ta ställning till SIP och var SIPen ska ske. Och som en förtydligande på en fråga, för vi känner att det kanske var lite otydliga där. Om personen eller patienten, som jag säger eftersom jag kommer från sjukvården, har bara socialtjänstinsatser, rätt, och ska skrivas ut, så är ju dialogen, planeringen mellan slutenvården och kommunens socialtjänst. Det blir ingen SIP i den bemärkelsen, men det blir en planering för patienten för att komma vid utskrivningen. Blir det lite tydligare nu? Det skulle kunna ske en SIP också om patienten behöver det, för att hälso- och sjukvårdsansvaret ligger på den landstingsfinansierade öppenvården, och då blir det ju en SIP på det sättet med den kommunala socialtjänsten. En annan stor förändring är ju faktiskt från den landstingsfinansierade öppna vården. Deras roll blir ju oerhört framträdande och tydlig i denna nya lagstiftningen som kommer nu den 1 januari. De blir delaktiga på ett helt annat sätt än vad man är idag. Och de får ju också en stor roll i att de också ska då kalla till den här SIPen när det blir ett beslut av SIP. Och idag, när vi kallar till en planering, nu pratar jag om vår planering, så är det faktiskt slutna vården som gör den kallelsen. Och själva begreppet vår planering kommer ju inte att finnas i den nya lagstiftningen. Och för att förtydliga det vi pratade om tidigare, så sker ju beslutet om var SIP ska
ska göras görs i samverkan mellan alla tre parter, inklusive patienten givetvis. Det är inte så att ena beslutar och den andra dementerar eller slår fast vid det, utan alla parter ska vara med i beslutet. I en dialog, det är samverkan vi pratar om, det är ett jättestort ledord i den här nya lagstiftningen. Det var inskrivningen, kartläggningen, att den fasta vårdkontakten har en stor roll, för den får också ett kallelseansvar till SIP. Utskrivningsklar är detsamma. Utskrivningen är detsamma. Och sen är det betalningsansvaret. För då ändras ju regelverket kring betalningsansvaret i den nya lagstiftningen jämförelsevis med hur det är idag. Och då är det ju att man ska ha skickat ett inskrivningsmeddelande. Man ska ha gjort utskrivningsklar. Och om det ska göras en SIP så ska också den fasta vårdkontakten ha skickat en kallelse. Inom 3 dagar efter avisering om utskrivningsklar. Det blev rätt va? Ja. Och fast vårdkontakt ska utses. Och en fast vårdkontakt ska också utses. Nix. I stora drag, de stora förändringarna. En förändring är ju också att det är samtliga målgrupper som är inskrivna i slutenvården oavsett ålder. Och diagnos. Ja. Okej. Okay. Är ni klara med sammanfattningen? I hope so. Då så har ni säkert pratat er samman kring fikan också och Pia var så samman om. Kommentar? Pia Nilsson heter jag från Malmö stad. Jag tror att det kanske finns någon fråga här med att en kallelse till SIP ska komma inom 3 dagar. Men när kommer SIP:en att ske? Lagen reglerar inte tidsrymden här. När SIP:en ska ske. Lagen säger så här att en SIP, man ska agera skyndsamt. Så den reglerar inte över tid, alltså med antalet dagar. Det är ju också att till det där när SIP:en väl sker, då måste alla vårdgivare ju vara pålästa och ha pratat med patienten, så patienten vet vad det är för SIP. Så den resan är ju också viktig för patienten för att förstå vad är det här för möte, vad är syftet med mötet. För det är ju där på mötet som det salutogena ansvaret också kommer in. Att titta på både socialtjänstlagen, hälso- och sjukvårdslagen, vad är det som för mig är viktigt som patient, vad är mitt mål, vad är mina önskningar. Och då måste man liksom ha den tiden. Så jag tänkte, och det måste också utifrån det individuella behovet. Carina som då funderar på, alltså då är det någonting som ur patientsäkerhetsperspektiv blir viktigt. Och det är ju, vem tar ansvar för vad mellan kallelse inom 3 dagar till en SIP som nu vi har bestämt om 14 dagar. I det rådrummet 14 dagar har patienten behov. Patienten är hemskickad från sjukhuset och man skulle ju tänka på säkerheten. Så det var egentligen tvunget att följa med visst omläggningsmaterial. Det var egentligen tvunget massa olika saker. Vem är det då? Är det bara att alla ska känna var och en sitt ansvar så kallat? Eller hur reglerar man det? Tidigare sa man att SOT-en reglerade 14 dagar till 3 veckor därefter en SIP. Hur tänker man nu? Här tänker man i kartläggningen finns ett ställningstagande till vem, vilken huvudman ska göra vad i efter patienten skulle se ut. Där ska man specificera vem som har ansvar för vad och även inkludera att vilken har det medicinska ansvaret. Och då kan man ju säga att om kartläggningen då visar att det är inte patientsäkert för de här patienterna att komma hem om inte SIP:en sker på sjukhus, för att då insatserna är så omfattande, så måste SIP:en ske på sjukhuset.
i de här olika processerna. Och annars är det så tydligt och klart så att alla vårdgivare vet vad som ska göras när patienten kommer hem. För det handlar ju om att patienten ska ha en säker utskrivning, känna sig trygg, och framförallt för att känna sig trygg måste man ha information. Tack för det, Roberts hälsoslagen i Ängelholm. En fråga, ni kanske berörde det, jag missat det innan, men den här patienten som vi då skriver ut tillsammans, när de kommer tillbaka igen efter 10 dagar, en vecka eller så, hur ser processen ut då? Om behoven hemma är oförändrade? Tänker du på återinläggning? Ja, jag tänker på återinläggning. Ja, då startar ju processen igen. Men däremot så behöver du inte göra om sippen vid utskrivning, utan du gör en uppföljning och korrigerar det som är nytt och det som är nytillkommet. Du gör inga nya sippar, utan du gör uppföljningar och gör korrigeringar, eventuella korrigeringar i sippen. Det finns i sippen. Och är det sen så att vi tittar med våra fina framtidsglasögon, ja, så har ju patienten redan en sipp när man kommer in. Och det är den vi utgår ifrån. Så där finns ju redan där en kartläggning och ett nyläge, så att säga. Jag vill bara förtydliga, alla har säkert begripet det, men jag vill förtydliga vilken viktig roll slutenvården har och kommer att få i själva kartläggningsprocessen. Slutenvården måste vara drivande. Det är lätt att luta sig tillbaka och säga att nu är det primärvården som ska kalla och kommunen har sina 3 dagar, vi vill inte göra någonting på slutenvården. Men slutenvården måste vara drivande och leverera från dag ett all den information som kommunen och primärvården behöver för att kunna göra sin planering. Annars kommer det inte att utföra patienten. Det är bara ett försök att entusiasmera slutenvården för denna process. Emma Borgström från Mervalsund. Jag tänkte bara att Majrom har gjort en liten kalkyl på ungefär hur stor belastningen blir på en vårdcentral på cirka 10 000 listade. Frågan är hur mycket resurser detta kommer att kosta. Och Majrom har i alla fall kalkulerat, så det beror på upptagningsområdet, men ungefär 2 stycken sådana här vårdplaneringar eller då, samordning på sjukhuset. Alltså 2 sippar i veckan för 10 000 listade ungefär. Så att vi tänker på, sen så har vi alla de andra planerade, alla sippar som ska revideras på 6:e månad och så vidare. Så det här kommer ju bli vardagsmat för oss och måste planeras in ordentligt. Och sen tycker jag var jättebra, Lars, att du sa att det här med slutenvården. Vi har ju gjort många undersökningar och sett att det är kanske mellan 10-20% av patienterna som skrivs ut från slutenvård som har helt korrekt information med utskrivning och läkemedelslistor och rubbet. Och de måste upp till 100%. Så där är en absolut, vi entusiasmerar gärna slutenvård med det. Säger just att jag är verksamhetschef på palliativ vård och SIA. Jag vill egentligen bara göra ett klargörande. Slutenvård, organisatoriskt tillhör ju vi primärvården. Men vi innefattas också av den här nya lagstiftningen eftersom det är slutenvård. Jag vill bara ha ett klargörande. Palliativ slutenvård. Har vi några fler frågor? Jag pratade här, migrade med någon från Staffanstorp tidigare som hade en fråga. Vad händer med de patienter som är inskrivna vid årsskiftet rent praktiskt i olika system? På sjukhuset menar du? Alltså nej, i systemet. Det är väl en fråga, ja, som är inskrivna i mina planer som finns där. Ja, det kanske det är.
har ingen aning. Jag tänker, det vet inte jag. Men jag tänker att det måste vi lämna till systemförvaltningsgruppen som håller på med det här. Så det kan inte vi svara på just idag. Någon typ av övergångslösningar? Sen är den här frågan, vad säger man om fast vårdkontakt? Alltså, jag tänker på, vad vi pratade om det innan, att det skrivs, man kan ju skriva in en lista på en fast läkare i systemet, men det syns väl ingenstans. Man ser bara vilken vårdcentral en patient är listad på. Sen kan man ha angett en fast vårdkontakt, men den syns väl inte någonstans. Utan det här är att det kommer liksom in. Man kan inte mappa till en fast vårdkontakt, den syns ingenstans. Jag tänker också på mobila team kontra vårdcentral och hur man ska hantera behandlingsansvaret. Om man tillhör en vårdcentral, behandlingsansvaret är reglerat där. Man skriver in listan i ett mobilt team någon annanstans. Jag har haft det här uppe innan, men jag undrar bara, har ni börjat nysta i frågorna? Om jag tänker på den fasta vårdkontakten så blir det ju mer en koordinator. Det behöver ju inte vara en läkare. Utan det blir någon som ska koordinera den här planeringsprocessen för patienten. Att se till att alla får kallelsen och att alla kommer till det här mötet. Så att alla får liksom en stafettpinne. Nu får du förbereda för det här. Sen kan det ju finnas en behandlingsansvarig läkare. Ja, i vissa fall kanske det är samma. Men det här måste ju klargöras sen i cykeln, tänker jag. Ja, det är två perspektiv i detta. Det ena är ju enligt lagen skriver verksamhetschefen utse. Och då är det en funktion. Det är inte en individ. Nej. Sen av det andra du säger är ju simpel. Då är det en individ mot en individ. Mm. Då är det syster Kalle eller doktor den som står i simpel. Eller? Det är två delvis olika saker. Du ska aldrig saknas en funktion att vända sig till i den öppna vården. Nej. Och den behöver inte vara namngiven. Men när det gäller SIP:ens ansvariga eller den som är en tydlig kontaktperson mot anhöriga eller den, de övriga grannarna så ska det finnas ett namn och telefon. Alltså lagen pratar ju om att det ska göras en SIP, men den berättar ju inte riktigt exakt om hur SIP:en går till. Utan det finns ju andra rutiner för och de måste ju revideras och tittas på så att det här blir anpassat till det här. Så att säga. Så att, och där, det kommer ju också ingå i vårt arbete. Hej, Karin Hilfer från SUS. Jag satt här och tittade på den här tidplanen och man blev ju så här liksom superpraktisk. Så tänker jag, okej, rutin klar 20 oktober. Jag hoppas att den kommer liksom ut så att man kan vara med och påverka den så att den på så sätt också blir förankrad. Sen står det då vecka 46 utbildning klar. Har ni kalkylerat på hur många som behöver utbildas och är det där en realistisk tidplan att till vecka 50 får man räkna med? Måste då i så fall alla vara utbildade? Hur många kommer vi behöva utbilda? Jag bara känner att det där är tajt, tror jag, om det ska bli en bra process. Ni har inte funderat på att skjuta på starten? Nu svarar jag på någon fråga. Om jag tittar ur det kommunala perspektivet så har man sedan tidigare ju gått ut med en förfrågan om kontaktpersoner i alla kommuner. Och de kontaktpersonerna måste ju bli engagerade i detta för att sen kunna prata på hemmaplan. Hur många behöver vi vara? Hur ska det inte gå till? Hur många utbildningar behöver vi ha, så att säga? Sen lämnar jag över själva utbildningsfrågan till någon som kan det lite bättre än jag kan. Jag kan ju inte svara på den här heller egentligen, men jag fattar ju precis vad nu Karin, där var du vad du menar, och vi diskuterar naturligtvis det här, lagen träder i kraft vid årsskiftet, men vad händer i praktiken? Kanske inte årsskiftet, kanske inte jättepraktiskt mitt i stora helger, det begriper vi alla. Men vi har inga datum, vi har ingenting vi kan säga just nu. Men kanske inte på nyårsdagen. Sådär.
jag förstår så har andra landsting, jag tror inte våra jurister inom regionen har tittat just på detta, men jag har hört från andra landsting att man har diskuterat att skjuta på staten av olika skäl. Men då har man kommit fram där juridiskt att detta är en nationell lag, man kan inte skjuta på staten av en nationell lag. Det är vad vi har hört. Sen kan man ju kolla upp detta. Sen kan man ju klart pragmatiskt hantera detta på något sätt, va? Men då måste det ju vara glasklart, det är en otroligt komplicerad miljö vi pratar om. Men givetvis, vi måste ju tänka på detta också. Det enklaste är att tillämpa gällande rutiner fram till den nya lagen. Alltså de jobbar, om jag säger så här så jobbar de för högtryck. Ja, men alltså ni har ju egna tjänster och ni jobbar med detta. Så de, man jobbar för högtryck med det här. Det gör man. Och vi gör allt vad vi kan för att det ska komma ut så fort som möjligt. Och det handlar om IT också. De vill ju kunna visa hur det ser ut, förändringar, hur vi, liksom, vad som ser annorlunda ut. Och de har sin leverans den 9 november, som är veckan 45. Därav. Är det några fler frågor eller känner ni er nöjda? Det som är bra det är ju att ni faktiskt kan titta på detta igen och igen och igen. Det är rätt bra. För vi har ju lekt med den här processen under det här sista sen i våras någon gång när vi fick det här. Så att vi vet ju att det är betydligt enklare för oss att hänga med i processen än vad det är för er. Ja, Anna igen här då. Precis. Vad har ni själva för farhågor, ni som har suttit och snickrat på processerna? Vad ser ni är de stora riskerna och fallgruporna? För lite som Lars var inne på det här med incitamentet, eftersom det alla ska ha dialog och det är fyra parter, inklusive patienten då, som ska vara överens om saker. Risken är ju att det tar längre tid än vad det gör idag, så att vi inte skyndar på något att göra med bättre kvalitet. Så att jag vill bara tänka, hur har ni resonerat? Alltså dels tänker jag att alla vårdgivare har ju ett ansvar att läsa på. Vi har en proposition, vi har en lag. Att ta hem och titta, vad innebär det här arbetssättet, det här förhållningssättet? Att vi får en utbildning löser ju liksom inte alla de frågetecknena. Utan man måste ta hem, börja prata om det, lyfta upp det för att se hur kan vi bidra på ett bra sätt i den här processen för patienten. Förhoppningsvis finns det delregionala, det finns ju samverkansställen att prata om de här sakerna. Sen är det ju en paradigmskifte där vi går ifrån att vi har vårdplanerat, inte alla men många patienter på sjukhuset. Nu vill vi lyfta det och många ska ske i hemmet. Och ni vet ju att själv är bäste dräng. Det är väldigt svårt att ändra sig. Du tar några år, tionde kanske. Så gå ifrån att se alla patienter som röda till mot gult och grönt. Det tror jag är en av de större utmaningarna för oss allihopa, oavsett om vi tillhör regionen eller kommunen. Vi fick en fråga också i pausen nu. Kan en gul process bli röd? Ja, självklart. För om jag ligger på sjukhuset och det händer mig någonting, jag kan få en propp, jag kan få någonting och hela mitt vårdförlopp förändras och mina behov förändras, då måste vi vara flexibla. För det är vi som ska anpassa oss efter patientens behov. Så att det här handlar ju om egentligen att våga samverka och prata med varandra. Och parallellt har vi också hälso- och sjukvårdsavtalet, tänker jag, som hänger ihop med det här. Som egentligen har samma syfte. Att vi ska vara på sjukhus när vi behöver. Men vi ska också få den vården vi behöver i hemmet. Så att jobba med de här olika sakerna ihop. Känner ni er rätt så fyllda nu, tror jag. Vi kan nog inte räta ut alla frågetecken. Då
då tackar vi er. Vi har lite grann kvar. Vi vill informera och ha en dialog om Gregor och jag. Men vi tackar er så hemskt mycket. Fantastiskt jobb från arbetsgruppen. Jag vill fråga här uppe nu om bilderna. Så att vi lägger ut dem som jag sagt på hemsidorna. Ni kan hitta dem där och samma med filmen nu som måste sammanställas. Ja, mycket, mycket kort nu innan ni åker. Ja, nu är jag på rätt bild. Just det. Det är min punkt, ja. Hälso- och sjukvårdsavtalet. För det är ju så att vi har många från tjänstemannaberedningarna, de delregionala här idag. I hälso- och sjukvårdsavtalet finns det en organisationsbeskrivning. Nu hoppar jag till nästa bild. Här har vi de delregionala och i mitten har vi det centrala samverkansorganet. Till det centrala samverkansorganet finns det en tjänstemannaberedning. Där finns det personer som vi önskar är kontaktpersoner ut mot de delregionala tjänstemannaberedningarna. Vi erbjuder alltså den kontakten och det är för att vi ska kunna få in information. Men vi ska också kunna sprida information till tjänstemannaberedningen. Att koppla ihop de här två beredningarna. Så vi har satt in namnen här i fördelningen. Och ni hittar ju er själva. Vi kan väl göra så här. Om vi säger så att Eva Thorén, Todelos, är du här? Mm. Här är du. Tillsammans med... Amelie är tyvärr inte här idag. Amelie är socialchef i Lomma kommun och tillhör det mellersta. Men vi har Eva igen och Pia. Och ni hjälper då till i Malmö. Sen har vi Emma Borgstrand och jag i Krokar arm i nordväst. Och Emma Borgstrand och Katarina, min andra kompis, Krokar arm i sydväst. Nu ska vi se hur långt vi har kommit. Sen är det jag igen. Jag är såklart lite överallt. Jag krokar arm med Lena i sydost och nordost. Har vi gått igenom alla nu? Ja. Så ser det ut. Så vi vill ju gärna att ni bjuder in oss till era tjänstemannaberedningar. Kontaktuppgifter kanske vi ska lägga med här i bildspelet så man vet var man hittar oss, såklart. Mm. Ja, sen det här med hörsavtalet, politikerna har varit väldigt angelägna att det måste följas upp. Det var en lång resa att få det undertecknat och man vill ju också, alltså det skulle inte bara handla om fördelning av kostnader och ansvar och så, utan det är en utvecklingsdel och se, kan man följa upp dynamiken i det, blir det bättre? Det fanns ju också en oro om kostnadsförskjutningar åt det ena eller andra hållet. Så att KEF då, kommunalekonomiska någonting, det är en stiftelse som finns på Ekonomihögskolan i Lund som där kommunerna och regionen är ansvariga delägare. De har fått ett uppdrag över 4 år att stå för uppföljningen av avtalet. Och de har börjat sitt arbete och det är inte helt enkelt. Vilka parametrar är det man ska följa upp? Det finns nästan ingen utgångsdata kan man säga. Det är jättesvårt att följa individer. Det går inte att plocka in ett personnummer i våra journaler, varken på kommunsidan eller regionsidan, och så bara följa den här gamla Kalle eller Signe eller vad de heter för någonting och så plocka ut något i andra änden. Det är otroligt mycket mer komplicerat än så. Och sen kvalitativa data om hur patienterna upplever detta eller vad de anhöriga upplever detta, om de blir tryggare, bättre i någon mening, om man mår bättre, finns ju inte heller så enkelt att tillgå. Så att de har börjat nu försöka uppfinna det här hjulet och bland annat och att vi tror upp det här är att ni kommer nog att få kontakt med KEF ganska snart, vissa av er, när de kommer ställa frågor och skicka ut vissa enkäter om hur arbetet går och om jag har sett förbättringar och så. Det ska ni givetvis svara att ni har sett. Ni svarar som ni tycker givetvis. Men så kommer de att följa detta under 4 år på olika, de olika dimensionerna, så det är både ekonomi och process och kvalitativa data. Anhörig perspektiv finns också. Något mer att säga om uppföljningen? Så.
Det är väl bra. Nästa punkt, nu står det beslutsstöd, men egentligen handlar det om arbetsgrupperna som är då kopplade till HS-avtalet också. Och beslutsstödsgruppen är en grupp där vi har gjort en omvärldsbevakning i Skåne, hämtat in information och synpunkter från kommuner, tittat på olika delar. Och man har då gett förslag att det är ett beslutsstöd för att avgöra rätt vårdnivå när hälsotillståndet förändras hos patienten. Och då är det enligt VISA-modellen. VISAN finns i Örebro, så det är det beslutsstödet som vi har gett förslag som politiken har tagit ett inriktningsbeslut på att vi ska fortsätta planera. Just nu håller vi på att planera hur finansiering, utbildning, avtal, allt vad det nu är för någonting kring det här beslutsstödet ska gå till. Planeringen av utbildningen hade vi ju först tänkt innan jul, men vi tycker med respekt för er att vi har den nya lagen och att vi prioriterar den. Så vi måste skjuta beslutsstödsutbildningen till januari, februari, där någonstans, när det passar i hela allt. Sen kom jag på att rehab behöver vi också prata om. Det finns ett uppdrag för rehab nu. När vi började med att jobba med hälso- och sjukvårdsavtalet 2013 så var jag med från början. Här är några i salen som också var med. Så såg vi ganska snabbt att rehab var ett väldigt, väldigt stort område, så vi kunde ta in det i avtalet just då, utan vi var tvungna att titta på att det här behöver vi utreda djupare. Nu har vi kommit så långt så att vi har tagit fram ett uppdrag som är beslutat, och vi tittar nu på hur vi ska formera en projektgrupp, och det har nominerats in lite personer från kommuner och så att vi återkommer så fort vi vet mer kring det. Uppdraget kommer att läggas ut på hemsidan. Sen står det mobilt vårdteam, och det är ju mest för att säga att vi ändrade namn. Det fanns olika namn, och framförallt fanns det en massa förkortningar. Förkortningar har ju förmåga att spridas och det blir lite konstigt. Men nu heter det mobilt vårdteam, alltså det som ligger inom HS-avtalets ram som kallas läkarstöd först i beslutet är det mobilt vårdteam. Ja. Och det är ju mobilt vårdteam, är det teamet som blir när man möts hemma hos patienten. Mm. Så mobilt vårdteam, och vi ska inte ha några förkortningar, utan det är hela namnet. Tidigare kallade vi ju det teambaserat vårdform, TVF, känner ni säkert igen. När det gäller mobilt läkarstöd så är det ju enligt akkrediteringarna finns det en blankett som är för det mobila läkarstödet, och det är vårdcentralernas finansieringssystem som behöver den blanketten. Det finns andra blanketter för inskrivning i det mobila vårdteamet som finns på hemsidan. Och då kommer vi ganska lysande över till hemsidan. Jag kan bara säga snabbt att det ligger, ni undrar, efter juni tror jag det var 1050 inskrivna i hela Skåne i de här mobila vårdteamen, och det är rätt ojämnt fördelat om man tittar på det. Det finns kommuner som inte har någon inskriven, det finns kommuner som har många inskrivna, det är samma när det gäller vårdcentraler. Det finns kommuner som inte har någon alls aktivitet kring detta, och det finns vårdcentraler som har väldigt mycket aktivitet kring detta. Så det är viktigt att man går i takt, vi säger det, det står i HS-avtalet också. Ha mycket bra dialog med varandra, vi pratar om det i pausen också. Det måste hela tiden vara två parter i detta arbetet. Och här är det ju viktigt att också titta vilka blanketter det vi har använt. Så det är de blanketterna som finns på hemsidan, där finns ett flödesschema, där finns en inskrivningsblankett som både doktor och sjuksköterska ska skriva på. Så det gäller också, okej, så kommer ju följa av de här 1050, hur många är inskrivna gemensamt, hur många är inskrivna på ena sidan, andra sidan. För det finns lite oklarheter, och det här handlar egentligen om att man inte har riktigt kunskap om blanketter och vad är det vi ska använda och hur ska det vara. Så att, och där får ni gärna höra av er, i alla fall till mig, så om vi kan hjälpa er med de här blanketterna. Men gå in på hemsidan här. På hemsidan kommer vi försöka se till så att den blir mer transparent. Att det blir lite tydligare att hitta olika saker. Jag tittar på min kollega som ska hjälpa mig med det.
så att det ska bli lättare att hitta sakerna. Och den är ju länken från regionens sida, så är den ju länken från vår givare till den sidan. Mm. Koppla tillbaka lite till den bilden med kontaktpersoner och så, Titti bjöd ut sig själv till EM. Men alltså det är ju liksom en kontakt som är viktig för oss som sitter regionalt, men det är också så att vi funderar också på hur det kan se så olika ut på den skånska kartan. Och kan det vara så att man har en jäkla fart i vissa hörnor och liksom bidrar till en fantastiskt bra samverkan. Enligt mitt sätt att se det får ju de här patienterna och anhöriga också en kvalitet som man inte får på andra ställen. På andra ställen, avtalet började gälla för ett år sedan. Är det ingen aktivitet alls? Vi är både nyfikna på att komma ut och lyssna av varför det ser ut så här. Men är det så att det är trött och man har svårt att komma igång? Emma pratade om Majron på SKL. Vi hörde henne i våras och sa att det är inte antalet sippar som är problemet egentligen. Utan det är ju när man träffas för att göra sippen. Folk vet hur man ska göra en sipp, man vet vad en sipp är för någonting. Men man har väldigt svårt att prata med dem. Väldigt svårt att till och med sammanträda. Komma överens, prata som vanliga människor. Så det funderar på kurser på SKL när man skulle prata med. Ja, men det är lite så. Alltså, vi är väldigt nyfikna på att bara fastna när man inte kommer igång på ett bra sätt att prata med dem. Ja, och där är det ju så, menar vi, alla vi som står där har varit ute i på lokala grupper, och det är bara till att ringa eller mejla. Så Titti och jag har varit ute på hur många ställen som helst. Ja. Vi kommer gärna och liksom, för ibland så kan man behöva en grundbult. Så här saker det ut så att det är det alla, både kommun och den andra, får höra det samtidigt. Och då blir det lite klarare, så kan man, menar vi kan prata. Så att, då kan vi prata för och liksom lyfta frågor och berätta vad andra gör och vad andra inte har gjort. Vi lägger in kontaktpersonernas uppgifter här också så att ni kan nå oss. Får man ställa en nyfiken fråga? Absolut. Vilka diagnosgrupper har det varit? Vet man det av de som är inskrivna i teamet? Och sen tänker jag, är det somatiska sjukdomar? Är det alltså man har inom LSS? Alltså vad jag kan säga bara generellt, vad man har haft fokus på, det är ju att börja där det redan finns lite. Så man har nu börjat mestadels på särskilda boende och framförallt med de som redan har en SIP för att få grunden för att sen kunna utveckla vidare. Så mestadels särskilda boende, och det är vissa som har valt att göra en liten pilot. Att man börjar liksom på ett särskilt boende, ett hemsjukvårdsområde, en vårdcentral som tillhör det området så att säga. Så att ser lite olika ut. Men mest av det är särskilt boende äldre. Äldre, förlåt. Tack. Särskilt boende äldre. Mm. Inga fler kommentarer eller frågor? Det är fritt fram. Det är alldeles mättat i salongen. Vi tänker inte hålla kvar er, utan vi tackar så hemskt mycket för att ni har kommit.